Då ska vi upp till Åre och Marcus Noterius som ska testa lite skidor i snygg kostym. Varsågod Marcus. Tack så mycket, tack så mycket. Ja, fantastisk dag här. Det här är faktiskt premiär för mig nu i år. Vi får se hur det går helt enkelt. Och jag ska få lite experttips här av Hans Olsson, den gamla landslagsåkaren här. Både på vad det är för grejer som gäller och vad man ska tänka på när man åker. Men vi testar väl och åker ner. Se om jag står på benen här. Nu har jag på mig ett par... Nybörjarskidor har jag faktiskt. Och de känns ju bra måste jag väl säga. Vi får väl se här vad han säger. Hur såg du? Bra, jag är väldigt överraskad faktiskt. Är du det? Nej, men du har åkt en del, syns det? Syntes det? Absolut, nej men bra. Jag tycker att du har ganska bra position. Det är mycket det handlar om allting. Okay. Så här. Hur ska man tänka där då? Ja, men var inte rädd för plösen. Många står ju med raka ben liksom, och hänger. Liksom. Det är en fysisk sport, lite aktiv. Liksom. Man ska liksom attack. Luta sig lite framåt. Ja, men du ska vara stabil. Tänk dig liksom. Stabil, bra. Stark. Så. Sen, det känns lite grann att du står bra på grejen, men du får inte ut hela din kapacitet, känns det som. Det är så? Ja. Okay. Vi såg ju pexarna dina, det ser ut som ja, någonting... Ja, du har raljerat lite med mina pexar. De där skulle kunna vara med på antikrundan, tänker jag. Men du, när du kom in på det, ja. Hur viktigt är det med grejer då? Även om man är liksom nybörjare och lite ovan. Alltså. Ja, men det är viktigt. Jag står oftast nere i lyftkön här och ser människor prata liksom att ja, men det är så isigt i backen. Men ändå så ser man ner, då har de bra grejer, så att... Det handlar inte bara om grejerna du köper, utan du måste ta hand om grejerna också. Liksom. Ja. Så fila kanten och valla och sådär. Är folk lite dåliga på det, eller? Jag tror att de är dåligt utbildade i att de har... Ja, precis. När vallade du skidorna senast? Nej, det är 5-6 år sedan. Nej. Och sen naturligtvis, pjäxorna är någonting man inte pratar om så mycket. Men dina är ju som ett par akvarium, liksom. Det gör lite avis, jag hör det. Men vi ska pröva sen lite andra grejer, men... För det jag skulle rekommendera, det är väl någonting sånt här för dig. Ungefär. Okay. Runda slänga. Alltså toppskidorna inom butikerna är ju väldigt bra. Ja. Men sen måste du ta hand om dem också och fila dem. Och, för den här har en svängradie på en cirka 20 meter kanske. Det här är alltså VM-skidan ska vi säga. Det är alpina VM i år nu. Som börjar den 4 februari. Ja. Och det är VM-skidan. Och vad menas med det då? Nej, men de har gjort en egen design här då, för alltså, alpina sporten är ju väldigt stor internationellt då. Så att alla vill ju ha allting som går att komma över med en år 2019-logga på då. Ja. Så vill vi sprida budskapet med att inspirera världen till skidåkning då. Men det här är lite top of the line. Ja, det här är ju i stort sett det bästa man kan köpa i butik då, så att säga. Mm. Så att det är en väldigt, väldigt bra skida. Mm. Men vi var inne på det, den är bra. Och nu, det här jag åkte på tidigare, det var lite mer nybörjarskidor. Ja, precis. Så det finns lite olika nivåer liksom. Ja. Det här, det funkar när det är bra i backen, ganska flakt och enkelt sådär. Ja. Vill du ta det till nästa nivå... För din åkning skulle jag nog kanske rekommendera någonting sånt här och ett par nya pjäxor naturligtvis. Sen finns det en nivå till. Vad snäll du, ja, precis. Hörru du, men nu har jag värmt upp här. Ja. Och så du är ju gammal fartfantast. Vi kör väl en tävling? Vi gör det. Vi ska ju se här nu i alla fall. Ja, och då ska jag dra mig. Nu är jag klar. Kolla här. Nu plockar vi fram grejerna. Nu ska vi bli snabba här. Noterius blixten. Nu. Han kommer kliva i ett par. Nu kör vi, nu måste vi skynda oss. Skynda. Nu ska vi se. Oj, kommer vi hinner inte, vi får lämna över.